Ja, att hitta kompromisser och lösa problem. Det är inte bara politiker som behöver göra det, utan det är det som livet går ut på. Och det är också ämnet för dagen när det kommer till dig, Elaine Eksvärd, på morgonen. Ja, konsten att komma överens. Ja, du, alltså, oh, när man, ja, och just nu så ser vi ju det i politiken framför allt. Mm. Men vad är det som gör att man inte kommer överens? Och ja. Vad är det som styr? Ja, men precis. Och den här konflikten som det faktiskt är, att de inte kommer överens, det kan man dra paralleller till vardagen. Och då brukar jag prata om fyra typer som reagerar på speciella sätt när det gäller konflikter. De döper om företeelser, reagerar i affekt. Så det blir väldigt mycket dramatik när man tar upp någonting. Pratar inte till utan pratar om dig. Och det har vi ju sett lite politiker göra, att man pratar med journalisterna. Och så förstoras problemen. Mm. Och sen så sådana som bevarar konflikter istället för att ta dem. Och de kallar jag för samlare. De som samlar konflikter och till slut exploderar. Men det kommer vi ta i slutet. Är ni sådana som samlar? Ja. Är det ja, så? Ja, absolut. Kan det vara lite en... samlare ibland, ja. För jag tänker jag vill inte vara obekväm och ta upp det där lilla saker man stör sig på. Nej. Lilla problemet. Men sen... exploderar. Ja. Och det ska man ju inte göra, är tanken. Men vi börjar med de som döper om företeelser. Vi såg ju Annie Lööf prata om det här att man sa att hon inte stöttade Ulf Kristersson, men egentligen handlar det om att hon är emot SD. Mm. Det är att döpa om någonting. Och det här kan folk göra i vardagen. Till exempel att någon säger att någon som är rak, då brukar man få höra, oj, är du arg? Eller elak, bli ärlig. Mm. Jag vet någon som sa det att, oj, du har gått upp väldigt mycket i vikt. Alltså, jag är bara ärlig. Mm. Den är ju väldigt hemsk. Ja, den är inte rolig. Och det så gör ju folk ibland. Så personliga påhopp blir, ja, men jag ger bara kritik. Kan inte du ta kritik? Och hur hanterar... och det är svårt att försvara sig mot det också. Ja, det är jättesvårt. Det, ja. Och saklig kritik blir härskarteknik. Den är också vanlig. Man säger någonting, du, det du gjorde förra veckan gick inte så bra. Och så säger personen, nu tycker jag att du utövar härskarteknik över mig. Mm. Hur hanterar man sådana? Jo, genom att döpa tillbaka företeelsen. Den är väldigt viktig. Så att man säger, jag är inte arg, jag är rak. Mm. Eller, nej, du är inte ärlig, utan nu var du elak. Mm. Bra, bra. Men kan inte båda ha rätt också? Att man att den kan vara arg men också rak. Att man, beroende på vem man är i kommunikationen. Ja, då blir känslan den blir mycket större än det man faktiskt säger. Och i professionella sammanhang så blir det så dumt att man säger, oj, du känns lite arg. Ja. Och då kan man ju faktiskt känna sig arg, men du bara säger, nej, men du, jag är inte, jag är bara rak. Mm. Så visst kan det vara samma, men det får någon annan prata om. Det andra då, reagerar i affekt. Be personen vara din retorikexpert. Det är det man ska göra. Mm. Så att om det är någon som blir väldigt arg när du ger feedback, då ska du säga, du, nu märkte jag att du blev väldigt arg, så jag undrar, hur vill du att jag ger dig kritik i fortsättningen så att inte jag gör dig arg igen? Reagerar ni i affekt när ni får feedback? Nej, det tror jag inte att jag gör. Nej, jag tror inte det heller. Nej. Jag tror man är en person som gillar en raka rör och ärlighet faktiskt. Men sen kanske man inte alltid håller med, men jag har ingenting emot att folk säger till mig vad de tycker. Men det finns ju arbetsplatser och även familjer där folk tassar på tå och blir medberoende en person som behöver få feedback, men man orkar inte för det kommer bli så mycket dramatik. Mm. Och till den personen ska man säga, men du, nästa gång jag ger dig feedback, hur ska jag göra det då? Så att jag inte gör dig arg eller du inte blir ledsen. Så ber dem vara din retorikexpert i feedback. Hur vill du att jag ska ge dig feedback så att den här situationen inte händer igen? Mm. Det låter vänligt också. Ja, men visst. Och gör den här personen är lugn. Det brukar gå bäst då. Sen är det sådana som bevarar konflikter. Gör det? Det var du. Där ska man... minns jag faktiskt när du pratade om det var en grej. Då. Ja, där måste man förebygga och fiska negativ feedback. Så man får ju säga det. Ge mig gärna chans att be om ursäkt om du tycker att jag gör fel. Bevara den inte för dig, utan berätta det för mig. Mm. Så om det är någonting du tycker, så berätta gärna det i framtiden. Jag vill veta. För de här människorna är oftast konflikträdda, och då behöver man göra så att de känner sig trygga. Och sen så är det sådana som pratar om dig istället för till dig. Så har ni varit med om det, att någon har snackat skit om er? Oh ja. Mm. Ja. Mm. Har ni sagt någonting till den personen då? Nej, jag tror jag var rädd för en konflikt. Ja, precis. Men det behöver inte bli bråk. Utan det man kan säga är att jag vet vad du tycker om mig tack vare andra. Men i fortsättningen så skulle jag vilja veta vad du tycker tack vare dig. Du kan komma till mig direkt. Mm. Och vad skönt det skulle vara om man faktiskt gick fram och sa det. Ja. Alltså jag tror att mitt hjärta skulle kännas mycket lättare. Ja. Mm. Slipper man gå runt och vara orolig. Mm. Fast där blir jag nog sån att men den personen behöver jag inte. Så skiter jag den människan. Ja. Den finns inte för mig. Men längre. Blir du inte passivt aggressiv då? Eller? Så att du inte hälsar på personerna? Ja, men jag tror, ja, möjligen. Jag tror bara att koppla bort det. Ja, men det är bra att koppla bort det. Man tänker att det där är bara någon i periferin som... Men andra kan ju bli passivt aggressiva, att man ger en ond ögat, och då blir det ganska dålig stämning.
Så jag tycker att man ska ta konflikten där hemma. Det är viktigt att ni gör det. Om du tänker på den, då ska du ta den. När personen är lugn och när du är lugn, då är ett bra tillfälle att ta konflikten. Och sen så är det viktigt att man sätter spelregler. Så att man säger det att du, vi pratar inte historik, utan vi pratar om det är nu. Vi attackerar sak, inte person. Och sen, vi vill lösa saker, inte bråka. Mm. Så innan ni börjar prata, så gå igenom spelregler för hur ni ska göra det. Det tror jag är jättebra grej att försöka komma ihåg det också. Hela dagen. Jag ska visa ett klipp på en person som pratar med sina kollegor istället för den det handlar om. Det finns ju de som vill vädra saker innan de går till personen. Mm. Och då kan det se ut så här. Serena det som kör över mig på mötena typ hela tiden. Jag tänkte på det i morse. Ja, visst gör jag det? Nej, jag ska snacka med henne. Ja, men hon kommer få höra. Jo, Serena. Jo, jag tänker på mötet i morse. Så jag kan känna ibland att jag har svårt att komma fram. För att du liksom... Ja, men du tar över lite. Ja, men jag har också tänkt på det. Jag skulle vilja att du tar för dig lite mer i mötena. Jag vet att det finns här. Jo, men det kanske är sant. Borde faktiskt tänka på det. Men, ja, men tack för feedback. Ja, varsågod. Anytime. Den här är ganska jobbig när man går till en person. Men så får man veta att det är fel på dig. Och, har ni varit med om det? Det har nog hänt. Ja. Nej, men det kan vara om någon säger, om du säger det du gjorde förra veckan gick inget bra. Mm. Det du gjorde förra veckan, det gick inte bra. Jag vet inte, är du lite känslig? Jag är inte känslig, jag är ärlig. Ja, men bra! Bra, det exakt så. Så att det är så folk kan göra att de ändrar på det. Och då kan du använda det att du byter, att du döper om det till vad det faktiskt är. Den var jag inte beredd på. Och sen så har vi de här, det är väldigt viktigt att man inte är den här samlaren som säger jag tar det sen. Men sen kommer det inte, utan istället så kommer en explosion. Mm. Och då kan det bli ganska obehagligt. Så ni kan ju tänka efter när ni har reagerat kanske en mildare version av det här. Allt på den här arbetsplatsen på liksom sina egna små ben. Och så hittar man ingenting sen. Men vad är häftapparaten nu då? Det är Peter. Det är jag som har lånat den. Men snälla. Alltså vad är det med dig? Men vad är det som är så svårt? Det här är liksom mitt och det där är ditt. Ditt och mitt. Och vad hemskt om man skulle sitta där och vara med om det. Ja. Den är, och det är inte det. Vi har väl alla samlat någon gång och sen så blir det pulta hjärtat att man känner bara nej, nu är jag riktigt förbannad. Så det är väldigt viktigt att man tänker det. Att lösa upp knuten, berätta det som är stort eller lite så att det inte växer. Ja. Det är jätteviktigt. När man känner det är många som säger men det var bara en engångsföreteelse. Ja, men säg det så att det inte händer igen. Jag tänker på en av mina bästa vänner, Dennis. Han sa till någon som kläckte en homofobisk kommentar. Och då var det på en fest och då sa jag det till Dennis. Men gud, förstör du inte stämningen nu? Och då sa Dennis, nej, jag räddade framtida stämningar från att bli förstörda. Och jag räddade henne från att inte göra bort sig igen. Så att ta konflikten, bevara den inte. Fick en liten rysning där på armen. Ja, eller vi får hoppas att en och annan politiker kan få också titta på detta idag. Ja, det kan behövas. Tack snälla, alltid för värdefulla tips.